vaknar samma morgon, bort till sjuk och klen. Jag dansar mig ut i köket på min lika vän. Ni som druckit brännvin många gånger era dagar, vet att det krävs en liter för att känna sig som karl. Man sveper och häller i sig en massa alkohol. Dagen efter den stora festen finns det inget som man tål. Jag tycker att man ska dricka efter eget behag. Det glädjer mig att sätta du får systembolag. Vin och spritcentralen kan erbjuda mer än spritsortimentet i Sigibokvarter. Där fyller sig ungar med inlagad sprit och vaggar runt på stan och snackar en massa skit. Tjok och mack som säljer öl till små i sitt dock och kö och säger tack. Ett systembolag i Säter, det låter väl bra. Ett tillhåll som säljer vin och sprit, det vill väl alla ha. Träffpunkter unga kan mätta sin aptit i hopp om att någon gamling köper ut deras sprit. Tänk så många alkoholister sitt begär när man nu lagt ner Alvik och ska starta systemaffär. Om ett par år eller så lär det bli underbart och på Säters socialkontor lär det bli en jävla fart. Vad har vi då lärt oss av denna melodi? Jo, att Säters politik är en jävla parodi. Visst köper jag sprit som är av högsta kvalitet, men på tillverkningsetiketten står det AB Hembrännare. Ett system vore trevligt för var konsument, med promille i blodet som räknar procent. Och med tanke på moralen som vi har i denna by, så borde vi snart få varenda nykterist att spy. Ja, så borde vi snart få varenda nykterist att spy. Precis, men inte så. Men man kan inte bli trist. Är det sant?